Ta första frasen så hakar på. Darling, close the curtains. So we need is candlelight. You and me and a bottle of wine. And I hold you tonight. Det kommer igen. Det bara kommer. Det bara kommer. Titta på gas skit kul med grabbarna från Boden. Bara titta på han så blir det som en liksom en tuppa. Jo. Men då så